God morgon för er och välkomna till en ny vlogg. När jag sitter och redigerar på den här videon så undrar jag lite ifall ljudet är lite konstigt. Jag måste kolla på det där, för jag höll på att kolla lite på inställningar innan jag filmade den här videon. Och jag tror att jag kanske råkat komma åt någonting som jag inte skulle kommit åt. Ber om ursäkt för det, det ska inte hända igen. Idag så är det den 8 mars, det är en söndag och ja... Jag har nyss vaknat och idag är det dags för vlogg. Vilket är skönt för att jag har inte filmat på så länge för att jag har legat sjuk hela veckan. Vilket inte varit himla kul. Men nu känner jag att jag ändå är uppe på benen igen. Dock får jag väl inslag av huvudvärk och yrsel då och då under dagen. Men ja, jag har någorlunda energi i alla fall. Och det som händer idag... Det är att vi ska åka till Höks. För att till er som inte vet så har jag ridit mycket i mitt liv. Jag gick på ridskolan när jag var liten. Och sen så har jag och min syster haft en egen häst i flera år. Men sen så flyttade jag ju hit. Och ja, alltså jag vet inte, ett tag så var jag väldigt trött på ridningen. Och red inte liksom, även om jag bodde hemma. Och det var ju för att... Men jag tröttnade för att jag tycker att ridsporten är en, sporten är en väldigt hatisk sport. Det är alltid massa viktigpettrar och alla vet bäst och kan bäst och vill gärna påpeka. Jag fattar inte varför folk ska hålla på och påpeka vad andra gör hela tiden. För att jag tror att man själv är medveten vad man har för mål inom ridningen och vad man behöver öva på. Sin sits, yada yada. Det behövs liksom inte påpekas konstant, tänker jag. Men sen så var det så att vi var på Göteborg Horse Show, jag och min syster. Och jag fick suget att rida mer igen. För att jag tycker det är tråkigt att det helt bara försvinner totalt i mitt liv. När jag ändå har hållit på mycket med det. Så typ så här när vi var då på Göteborg Horse Show och satt där i publiken under tävlingarna. Alltså alla runt omkring en visste... Vad liksom ryttaren som red gjorde för fel och vad som skulle ändras och de höll på att smacka på och skit och alltså sådär. Och då tänker jag, ja men det är ju den ryttaren som är där och du sitter på en läktare liksom så jag tror att han kan sin grej för det mesta. Jag är så trött på den negativa delen av ridningen men i alla fall. Positivt, jag har fått upp lite glöd igen att jag vill ja, men rida lite då och då liksom. Du behöver liksom inte vara så att ah, jag ska skaffa en häst, nej. Utan ifall det är en häst som behövs ridas så hjälper jag gärna till med det. Nu är det då så att jag har hittat en häst som behöver motion. Och det är en häst som är på en gård granne till Karls föräldrar. Det är en gammal travare som är pensionerad och... behöver ridas. Men grejen var, för vi var där igår och hälsade på honom. Och det jag reagerade på, alltså han var väldigt liten. För det stod en, ja det måste ha varit en CD-pony där också. Och de var ju typ lika stora. För att deras travhästar som var i hagen som vi hälsade på, de var ju gigantiska. Nu kommer jag till saken. Vi ska till Höks för att jag behöver skaffa in... det nödvändigaste. Jag har liksom ingen ridutrustning här. Så jag måste köpa ridstövlar och hjälm och typ handskar på Höks. Sen ska jag beställa ett par ridbyxor idag tänkte jag. Sen ska vi även på en glassjakt för de nyheterna som vi ska testa. Så vi hoppas att de har kommit ut i butik. För det står på nätet att de skulle kommit ut vecka 6 och det är vecka 10 nu. Så de måste ju finnas. Alltså titta på det här. Det är klint. Vi tog en dag här om dagen och tog städare. Och alltså, det var jobbigt men det var ett bra beslut. För att nu är det äntligen väldigt, nu är det väl rent och så här. Igår så var det Melodifestivalen-finalen och jag som är ett Mello-fan had a blast. Och The Mamas vann ju som var mina favoriter. Så det var skitkul. Alltså jag har så mycket nu att prata om för att jag har ju liksom... inte filmat på skitlänge och liksom inte vloggat och sådär. Och det är ju i mina vloggar som jag verkligen kan typ prata om allt möjligt som händer och sådär. Men nu har jag legat sjuk och då har det ju hänt saker givetvis liksom sådär. Men alltså på tal om liksom att jag har varit sjuk, alltså det har varit så blä. Alltså så blä. Vid ett tillfälle, för vi höll på att städa och tvätta massa. Och då var Karl liksom... Han höll på med tvätten den dagen för jag var ju liksom sängledes. Sen så behövde han hjälp att bära upp kassarna med kläder. När vi då
gick upp med kläderna så alltså fick jag liksom en blackout och svimmade till liksom. Och det var så otäckt för att det gick ju så himla fort och som tur är så fick jag tag i räcket. För att alltså hade inte jag fått det, för annars hade jag liksom ramlat bakåt antingen på själva ja, men betongtrappan eller betonggolvet som var där nedanför. Så otäckt verkligen. Yes, jag har släppt ett album för ett litet tag sedan och det är så himla bra. Mina fritlåtar, alltså alla är så himla bra, men My Time är bra, We're Bulletproof Eternal, Black Swan, On, alltså alla är så himla bra. Så det är kul. Jag vill jättegärna på deras World Tour i år igen. Jag har varit det två gånger, två rad. Så jag håller tummen att jag kommer få tag i biljetter, men det blir svårare och svårare liksom. Något annat kul, det är att jag väntar på ett paket från Nintendo. För jag vet inte om ni som varit med så här skitlänge kanske minns. För jag tror, alltså jag måste ha gjort en video på det. För att det var 2014 så kontaktade en kille mig som jobbar för Nintendo. Och ville skicka Wii och det där. Jag vet inte vad det heter, den konsolen. Men jag tror, ja, Wii var det. Alltså jag fattar inte hur mycket vi har använt det där Wii genom åren. Och spelat Mario Kart och skit. Och just nu så har mina bröder det i Göteborg. Häromdagen så hörde han av sig till mig igen. Alltså vi snackar liksom, det har gått 6 år. Och han vill skicka lite grejer. Och det, alltså det är så kul för att som sagt, vi har ju använt det där Wii så himla mycket. Och det roliga var att dagen innan han skrev till mig så hade jag kollat på Nintendo Switch för att jag ville spela Animal Crossing. För att det finns en tjej, Mikan, som bor i Japan, som jag har följt skitlänge på YouTube och Instagram och så här. Hon spammar Instagram med Animal Crossing och jag blev så sugen så att vi ska få det och lite olika spel. Alltså ni fattar inte hur taggade det är, så det kommer nog komma någon gång nästa vecka. Dock så jobbar Carl då. Du får inte spela det här. Okej, jag har ju fixat mig och det gick snabbt. Alltså jag bara gjorde något himla simpelt. Smink för att jag ska känna mig lite pigg i alla fall. Då mitt huvud är inte på topp. Mot huvudet. Men här har vi mina kläder. Supersimpelt. Alltså den här tröjan hade jag hur mycket som helst 2018 faktiskt. Och den här linnet under. Och ett par byxor. Alltså såhär, jag har inte såhär kommit tillbaka i såhär, åh jag vill klä på mig snygga kläder och ta bilder. Modet än. För att jag är inte helt frisk, men någorlunda. Men det kommer. Så därför har jag bara slängt på mig någonting som är bekvämt typ. Och jag är typ, alltså jag är så varm hela tiden. Helt sjukt, alltså nu när jag har varit sjuk, då har jag varit så himla varm. Det är sjukt att jag inte tappat några följare eller någonting. Jag är skittråkig på Instagram, men det är ingen som har följt mig. Alfons, du får inte vara där uppe. Men du är söt. Jag har fortfarande paketen på ut på sittahallen. Kommer vi förbi där idag? Vi kan köpa bil, parkera ut och springer du in. Ja, det kan man göra. So smart all the time. It's so funny. That's crazy, you know. Sitter jag här i en bil med kameran igång. Annars då? Hur är läget med er? Jag mår bra. Lisa mår bra. Bilen går bra. Snart är det sommar, det gillar vi. Alltid skönt med sol och bad. Ut med båten. Fotbollssäsong också, det gillar vi. Här kommer en duktig joggare. Nej, han stannar. Det var inte lika duktigt. Vad man mer att säga? Min YouTube-karriär slutar nog där. Nu kommer Lisa igen. Så nu får ni vara beredda. Det blir show. Har du känt dig obekväm? Nej. Vad har du gjort? Jag har gjort vad. Här är mitt paket i alla fall. Let's go to Höx. Alltså jag har inte varit på Höx på så länge. Det är en så bra butik. En bilfärd är avklarat där jag terroriserat Carl med Meghan Trainors låt Dear Future Husband. Och nu är vi framme på Höx. Alltså jag sitter igen. Jag älskar Höx. Här har vi den. Det är bara att sätta igång och prova. Jag är ju sugen på, ska se, de här. Vad
här. Den här ska vara. Den här är för höga för mig. Alltså kampen att få på sig på det. Nu ska vi prova det. Jag har hittat. Jag får inte riktigt på. Okej, så nu har vi provat jättemycket. Jag fick hjälp. Och vi hittar de här då. Det var de som jag ville ha. Snygga. Nej, så ska jag ta en bild. Skicka till Ida, tänkte jag. Alltså, är det en svamp? Nej. Snyggt. Alltså jag är inte van att rida på mig. Fast den här tyckte jag typ var snyggare. Du kan förlåna min hockeyhjälm annars. Work. Work those angles. Vad sa du precis? Att höften är en val. Men det är för att du är ovig. Och så ska de här fram. Och de ska bak. Inte så långt bak, men. Inte så långt bak med fötterna. Mina höfter går. Vi har kommit hem. Klockan är 12.20. Och här har vi det jag köpte och mitt paket som jag hämtade ut. Jag tänker att vi kan ta och kolla på det sen. Men det som händer nu i alla fall, det är att jag ska, eller vi ska äta lunch. Och Carl har en match som han måste kolla på. Som är nu. Det är Bayern. Han är ju världens Bayern-fan. Så då åkte vi hem nu för att äta lunch, kolla på den matchen. Sen ska vi iväg igen och leta glassar, är planen. Och ni ska få se vår lunch. För att vi fick med oss det för att vi var hos Carls föräldrar igår. Med Alfons, att han skulle få leka av sig med de andra katterna. Dock så blev det inte riktigt så. Han ville leka med dem, de ville inte leka med honom. Men då åt vi en spaghetti lasagne. Och det var så gott. Så då fick vi med oss resten hem för att de skulle inte vara hemma idag. Så då kommer den bara bli dålig. Ja, nu ser den kanske inte skitgå ut med tanke på att den är kall. Och stort kylan liksom. Men ni ska få se sen när den är uppvärmd. För att då är det, ja, det är spaghetti. Fast den är lasagne och så ser det crème fraîche och ost. Och det var faktiskt sjukt gott för att den var så himla typ krämig. Oj, oj, oj. Fotbollssäsongen har börjat igen. Du vet, det var så lugnt ett tag. Här har vi maten. Det är skitgott. Hjälp vad högt ljud du har. Kan även visa fick ett väldigt fint DM av älskade Sonja. Kan du snälla dö? Liksom, vi behöver inte dig här. Man bara okej, tack. Måste bara slänga in här och tipsa om ett par så himla snygga byxor som jag har fått hem. Det är inget samarbete eller så, men jag kommer länka de här i beskrivningen för er. Och de kommer från ett företag som jag inte känner till innan som heter O'Denim. Och jag har gjort dessa slitningar på knäna själv. Men det som jag gillar så mycket är att den har denna slitten där nere, vilket jag tycker blir så himla snyggt till skor. Vare sig det är sneakers eller klackar. Jag har sett såna här typer av byxor med slitt för löjliga priser, typ 3000 uppåt. Och ja, kändes rätt ovärt för min del i alla fall. Jag har dem även i svart också faktiskt. Skjutsningar. Jag ska nu ta och visa er vad det var jag köpte. Först ut har vi ridstövlar. Jag tror absolut att det är bra kvalitet. Men jag menar såhär, eftersom att jag inte rider på länge så är inte jag så här ute efter att köpa något skitdyrt. Typ angående hjälm och typ stövlar, utan då... Det här känns bra. Är det så att det är något långvarigt? Alltså så här att man rider skitmycket och så här, då förstår jag att man kanske investerar i en lite dyrare hjälm typ. Men i alla fall, stövlar blev dessa. Jag tyckte de var faktiskt coola. De har ju liksom en dragkedja som går så här. Men jag tyckte det var snyggt. De är suveräna, fräscha, tyckte jag. Sen så har vi handskar. Detta är Röckel. De är skitbra. De har jag haft innan. Jag tror faktiskt att det är typ exakt de här. De är jättebra. Vi har 3 pack med strumpor. Sen så har vi såna här grejer man sätter i hälen. Så att man kommer upp lite. Okay. Alltså jag har så konstig huvudform och jag har alltid haft det, alltså, haft problem med att hitta hjälmar. Vare sig man skulle cykla när jag var liten eller hitta en ridhjälm. Jag har en konstig form på mitt huvud. Så att, alltså, när jag hade cykelhjälmar och sånt när jag var liten, de liksom hängde liksom bak, alltså här bak. Jag kunde liksom inte ha dem normalt så. Så att nu när jag var på högskolan och letade ridhjälm så är det skitsvårt att hitta någon som satt bra. Så att den här blev lite dyrare än vad jag egentligen hade tänkt mig för hjälm, men ja, jag hittade ingen som satt bra helt enkelt. Det blev helt enkelt den här. Jag tycker den är snygg alltså.
För att, alltså, det finns verkligen inga snygga ridhjälmar typ. Förutom de som är då lite dyrare, alltså GPA, kask, Sandshield, alla de där. Men de är ju väldigt dyra. Så att den här, kolla, den är skitsnygg liksom för att för den prisklassen liksom. Jag ska ta och beställa nu på Maya Delores. Jag ska köpa ett par ridbyxor där och en tröja. Ja, det är väl det. Så har jag det jag behöver. Nu är det dags att åka och leta glassar och jag håller verkligen tummarna på att vi hittar. Har dock lite ont i huvudet och är lite yr. Jag vet inte, alltså det är typ såhär, när det har gått typ halva dagen nu såhär, för jag är inte helt frisk, så blir jag helt yr. Men jag har tagit en huvudvärkstablett, jag hoppas att det blir bättre. Men vi ska åka och vi har massa affärer att leta i, så det är bara att sätta igång. First stop, Svea servicebutik. Håller vi tummarna. Nej, här fanns det inget. Inget där. Vi drar till nästa. Nära dig, eller? Ja. Där är ju den. Och där är ju den. Och där är den. Nästa stopp. Time. Kolla. Där är den. Ja. Och där är den. Hemköp. Men det fattas ju någon från GB. Men de har inga här. Ja, ja. Circle K. Och ännu är det med den plåter då? Nej, den har fast inget. Där är mango. Och där är den, Ruby. Nu har vi mycket glass nu. Usch, är det någon? The Irwins. Så mysigt program alltså. Nu måste du stänga av. Nu kollar vi på mysiga djur, kötsarna. Jag somnade till, så nu har jag sovit ett litet tag. Men klockan är nu 6 och vi ska ta och göra mat. Vi ska göra kroketter i ugnen, jag som kallar dem bomber. Och det är faktiskt vitlökssmak som jag inte visste existerade och inte smakat på innan, så det ska bli kul. Och sen ska vi steka på en sån köttbitar som har typ... De är redan med så här chili smak på typ, eller så här. De är redan färdigkryddade. Och sen till det blir det bea. Det är väldigt skitgott, igenom mina favoritmaträtter med kött och bea. Det är så gott. Och sen blir det farmen ikväll. Det börjar närma sig final nu. Jag börjar faktiskt tröttna nu för att ja, nu vill man bara att det ska bli final typ faktiskt. Nu är klockan mycket och vi ska ta och gå och lägga oss och jag ska ta och avsluta den här videon. Men jag hoppas verkligen att ni har, tyckt det var kul att hänga med idag. Vi har suttit och kollat på massa program under kvällen och sådär. Och sen så har jag fått en liten obsession över Candy Crush. Så att jag har spelat Candy Crush, jag har även fått med Carl på det tåget, så att vi har spelat massa Candy Crush. Ja, det är det vi har gjort. Men vi ska ta och lägga oss nu i alla fall, som sagt. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!